Menar du i liksom relation till stadgan i så fall? Egentligen det viktigaste som händer kan man säga på hela året. Ett årsmöte är ju per definition det högst beslutande organet för en organisation. Ett årsmöte är ju en avstämma där vi får se vad medlemmarna tycker och tänker. Det är den instansen i organisationen som har mest makt, där medlemmarna har makt. Och där man fattar beslut om saker och inriktningar som sen styrelsen exempelvis ska verkställa. Årsmötet är också en samlingspunkt och en mötesplats för alla våra medlemmar. Och där så pratar man om året som varit och sen bestämmer man saker inför året som kommer. Och bara chilla liksom. Ha kul.